Ljud i monitor, det är skitroligt faktiskt. Mer dans i monitor. Ibland funderar man över så här livets stora frågor, vad som egentligen är viktigt. Om det är kärlek eller om det är bilvård. Jag har kommit fram till att det är bilvård, så därför ska vi spela en powerballad nu som heter My Ferrari's Faster Than Your Love. Varsågod.